Det känns lite som det att man är inne i det där stimmet när man har studsarna med sig och puckarna går in i målet. Och, ja, det känns som allting går in just nu i alla fall. Så, det är dumt att klaga. Lukas Wallmark har Johan Harjo med sig. Det är en bra chans för Luleå. Wallmark gör det på egen hand. Och då gör han 2-0 till Luleå. Lukas, jag gör mål i varje kvartsfinal. Wallmark presenterar. Känt mig i bra form och vi har spelat bra som lag. Så, men det känns kul med hockey just nu. Jag har ju aldrig varit en utpräglad målskytt får man lov att säga. Jag har 8 mål under grundserien och uppe på 6 nu, så det har blivit lite ombytta roller här. Jag har ju varit en passningsläggare, eller mer av en passningsläggare än en målskytt. Det är alltid kul att göra mål och det är extra kul här i slutspelet. Den här resan som du nu är ute på med Luleå, hur långt kan den ta er? Känns bra, vi har bra lag. Tycker vi har framförallt en fantastiskt bra målvakt i Lassinantti. Han är bäst i serien skulle jag vilja säga. Han är ruggigt stabil och sen vi har bra lag, vi har stabila backar och bra forwards. Om vi blickar lite framåt nu då, så väntar ju semifinalen. Drömmotståndare där då? Svårt att säga, det blir Frölunda eller Skellefteå och det kommer bli två otroligt bra lag och det blir roliga matcher mot båda, men kanske lite extra roligt mot Skellefteå då. Mm. Ja, men man har ju, som du säger, man har lite historik där, man har spelat där och man har många kompisar kvar i föreningen där och sådär. Så det är ett lag jag gärna vinner mot lite extra, så men slå dem, det är alltid lite extra skönt, så det vore otroligt kul om vi fick dem.